Mitt namn är Kurt Berlsson och med mig har jag Ole Andersson. I dagens program är ju väldigt fullspäckat om. Vad bjuds det på? Jo, till att börja med så blir det ju lite airhockey. Oj, oj, oj. Vad blir det sen? Då blir det mattätning. Jajamän. Och efter det så tycker jag att vi kör lite pingis. Oj, oj, oj. Vilken match det blir där. Och efter det så har vi ju racing där det faktiskt kan, då är det ju strid om guldet och ja, vinnare går hem med den här och sätter på priset. Men nu tycker jag vi går till Peter, eller vad tycker du, Ola? Det låter bra. Ja, tack för den då. Ja, här står jag nu. Ja, nu har det blivit dags för lite airhockey då. Och med, jag har varit med mästaren här, Tai Hang. Kom in, Mari. Ja, då. Har du speak English? Ja, I speaking English, but not so good English. Ja, håll käften nu. Ja, så, ja, how do you think about this game now? Do you think that you're gonna win? I think I'm gonna win, but go to be hard. Pretty hard, yeah. Okay, how do you feel? Are you afraid for Jack Speller? No, I'm not afraid, but he is a good one air hockey player. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Shut the fuck up, no. Då, jävlar, sur, jag var en lilla gumma dig. Nu är det bara en kommentar på en hörnum. Tyvärr så fick vi inte någon snackity-snack med mästaren själv, Jack Spillrow. Men jag ser fram emot denna match på nu. Låt spelet börja. And here we come, the master of master, Jack Spillrow! Jag börjar med pucken. Låt spelen börja! Jag heter Kurt och jag är sportkommentator idag. Kina går in med fina skott. Flera skott här. Ett till. Ja, där är det mål, ja! 1-0 till Kina! Game starting! 3, 2, 1, go! Och där så kör engelsmannen med hård skott. Mycket fint. Han går in. Och han sträcker armen. Vilka skott här. Han är riktigt hård här jämfört med kinesen som bara står helt försvarslös. Och där är det mål. The goal is 1-1 and it's time for the final. Let the game begin. Och där är det uppe igen. Ja, kinesen börjar ju med pucken nu. Oj, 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 vilken mål han gör. Herregud, oj, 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 hur ska det gå? Kinesen sträcker sig. Skjuter. Och det är mål! Herregud! Kina har vunnit! And China wins! Kinesen är helt överlycklig. Och engelsmannen klagar som bara där. Kina vinner med 2-1. Ja, det är kul att se då att en liten kines skulle komma här och vinna. Ja, nu så var det han som vann. Och tack vare så förlorade jag pengar, 20 kronor, för att jag satte det på honom. Rackarns skit också! Men nu över till studion. Hej och välkommen tillbaka till studion med mig, Kurt Berntsson. Och Ole Andersson. Ja! Vi har tänkt ta en kortfattad summering av den här matchen. Nå, vad säger du, Ole? Jo, det var ju en
risig seger för kinesen. Det var ju kinesen och engelsmannen som möttes. Ja, engelsmannen kom in med väldigt starkt självförtroende. Men det kanske inte lite för starkt där vi underskattar kinesierna. Ja, men nu var det ju så här att ja, engelsmannen, hur gick det för han? Jo, det gick ju så här. Inte bra. Men ska vi gå igenom poängen då? Ja. På i topp ser vi ju kinesen och tysken. Och sen ja, det är ju i racingen som snart börjar. Men innan det så tycker jag att vi ska ta en titt på fettmätningen där det tävlas om tredjeplatsen nämligen. Bronspengen är vi. Vilka är det som tävlar? Det är ju engelsmannen. Nej, det var det inte. Det är ju amerikanen faktiskt. Och sen är det ju... Ja, amerikanen menar jag. Jag blandar ihop dem. Ajajaj. Ja, och sen så är det... Irländaren. Du är inte med idag. Nej. Inte bra. Nej. Men då så, över till Peter. Tack för den då. Marusel, har du blivit? Lite ändringar här i planen. Nu är det så här, förstår ni, att pingisen har blivit inställd. Ja, för, ja, vi kommer visa bilder varför detta. Så istället så bryter vi nu plats. Så nu kommer orienteringen. Och ja, jag kommer intervjua en annan svensk som är med här då. Via internet, så ja, kul. Så nu vet jag, är någonstans i skön här. Vet inte var de är, jag är hos helvete kan man säga. Ja, så nu så kör vi. Ja, här är Sverige. Oj, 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 vi har fått in direkta bilder här från pingispelarna. De har tillverkat kokain och sånt och nu håller de på och sniffa upp det. Och herregud, det här blir en rejäl diskning. Hur tror du det kommer gå för dig? Ja, jag tror det kommer bli rätt så läskigt. Det här är första gången och så. Så jag vet ju inte hur det ska bli. Det kanske är svårt motstånd och så. Men det ska bli jätteroligt. Ja, nu så, nu är det, ja, jag hinner inte prata mer nu för jag ska iväg och orientera nu. Hej då. Är du redo? Nej, kura, kura, kura. Sitta kula. Kula mahara. Ja. Sakalo. Ja. Vad har du för chanser? Vänta. Shimura, chuo. Ja, shin dobre. Oj. Hallo, chuo. Ha? Vad du va? Hoppat jag na yo ni, ghayrni w ghayr loni. Ayashni dunya jadida, w fik al alam